Jag heter Lasse Harkkala och jag är illustratör, eller man kan säga kanske också konstnär, men jag använder illustratör. Det beskriver mig bäst, tycker jag. När jag var barn, jag tecknade och målade ganska mycket, och det var den enda grejer jag blev berömd i skolan. Jag har aldrig haft bra ställe att jobba. Jag har varit så fattig att jag har inte haft råd att köpa ordentliga, till exempel oljefärger eller sådana saker. Jag var där vid min heliga ställe Havsöra. Och Johanna från posten ringde där. Det var, jag kommer så bra ihåg när det var uppförsbacke. Jag var ganska trött, men jag blev jätteklar. Wow, jag. Och hon föreslår att kan jag tänka mig att göra frimärk. Jag blev så jätteklar då. Jag började genast jobba med bilden, med sjörået. För mig själv att lite att samla idéer, och sen var det nog i början av februari hon kom hit att vi skulle tala mer om saken, och hon sa att okej, att det här är nu nästan lite måste man ändra kanske, men det är nästan färdig bild här som för frimärk. Men jag sa att no, jag har inte tänkt den som frimärke. Kan jag göra en till? Sen började jag arbeta med den andra bilden. Jag försökte jag tappa förmågan att rita. Jag skissade med blyertspenna, sen suddade jag bort och tog ny papper och började igen. Ingenting hände, det blev bara dåligt. Och sen ända ett ansikte som jag hade gjort. Kanske jag kan jobba lite vidare. Till sist kom bilden fram. Som sagt, jag är inte extra nöjd när jag mest ser fel. Och saker jag skulle ha kunnat gjort bättre och koncentrerat mer. Men jag hoppas att de som köper frimärken, de är nöjda. Den här är Maxim Kurt som har sin frimärke och en egen stämpel. Och sen är det FDC-stämpel och lite illustration där. Första dags kuvert som det finns också speciell stämpel till det. Här i kutterpar sjörået har budskap också. De har lite abborrefärg här på ryggen. Och det var rolig process då jag fick träffa roliga människor, och det har blivit alla möjliga tillställningar, så det har uppfriskat mig jättemycket.